Daniels känslosamma ord visar sitt rätta jag mitt under kungliga uppdraget. Prins Daniel visade öppet känslor mitt under ett kungligt uppdrag. Prins Daniel brinner för en fungerande sjukvård. Detta har en väldigt personlig och logisk förklaring. Daniel har nämligen själv erfarenhet av att vara patient. För snart 15 år sedan genomgick han en 6 timmar lång njurtransplantation på Karolinska universitetssjukhuset i Huddinge. Prins Daniels känslosamma möte med sjuka barnen. Nu var Daniel tillbaka på samma sjukhus, men den här gången inte som patient. Han var där för att hjälpa till att inviga barnregionvårdsavdelningens nya lokaler. BRA, som den kallas i förkortning, behandlar barn med sjukdomar i njurar, bukspottkörtel, tarmar, lever, blod och benmärg. Daniel höll ett invigningstal där han tillät sig själv att bli både personlig och känslosam. När man är sjuk är det så viktigt hur man har det runt omkring. Jag tänker på den otroligt proffsiga personalen som jag vet finns här på Huddinge, säger Daniel i talet. Jag är så glad för er att ni får den här nyrenoverade lokalen. Både för personalen, för barnen och föräldrarna. Jag önskar verkligen att alla barn som är här, att det ska gå åt rätt håll och att det blir bra. Det är inte alltid det blir så, men jag håller alla tummar och tår och önskar er all lycka till. Daniel klippte bandet som förklarade avdelningen öppen tillsammans med patienten Lukas Nordstrand. Han fick också en rundtur och erbjöd stöd och pepp till de sjuka barnen. Prins Daniel får beröm efter ceremonin. Annika McCarthy, verksamhetschef för omvårdnadsområde högspecialiserad barnmedicin 1 och barnkirurgi, var med och välkomnade Daniel. Prinsen var väldigt nyfiken på barnsjukvården och ställde många frågor. Både vi, personalen och barnen på avdelningen har haft intressanta samtal med honom under rundvandringen på den nya avdelningen, säger Annika i ett pressmeddelande från Karolinska.